2208 f of x. Eller kan jag? 5x upphöjt till 2 är därmed 2 e upphöjt till 3x. Ska det derivera f' av x är lika med 5 multiplicerat med 2 x upphöjt till, nej, upphöjt till 2 så blir det med 1 är därmed 2 multiplicerat med 3 e upphöjt till 3x. Så har vi 10 x blev det är därmed 6 e upphöjt till 3x. Ska vi ta b? 3x f av x lika med 3x därmed 5 e upphöjt till negativ 2x. Så har vi 3 x upphöjt till 1 så tar vi med 1 är därmed 5 multiplicerat med negativ 2 e upphöjt till negativ 2x. Så har vi 3 som är kvar, den här blir 0 så det blir 1 där. Så tar vi med 10 e upphöjt till negativ 2x. Ska vi titta på c? Ser c? N av t är lika med e upphöjt till t. Subtraherar med e upphöjt till negativ t. Så har vi n prim t är lika med e upphöjt till t. Subtraherar med negativ 1. Alltså den där negativ måste gå ner också. Där vårt k är negativ 1 så det är negativ 1. E upphöjt till negativ t. Så har vi e upphöjt till t. Addera med e upphöjt till negativ t. Vi tittar på d. Y är lika med 6 addera med e upphöjt till 4x. Det blir därmed 2. Och y prim, den här är 0, så skriver jag 0 ändå. Addera med 4 e upphöjt till 4x. Det blir därmed 2. Så har vi y prim är lika med 2 e upphöjt till 4x.